allesammans och välkomna till en ny kalenderöppning. Idag ska vi öppna ytterligare en lyxadventskalender. Och det här är Liberty Londons adventskalender. Och som ni hör så är ju Liberty brittiskt. Och det är ett sånt här lyxhus, ni vet. Jag vet inte om man kan jämföra med något i Sverige, men tänk typ lite NK-style liksom. Och det här är då deras blandkalender. Kolla bara, oh här ligger en lapp som jag tror är innehållet. Den slänger vi bort så att jag inte spoilar för mig själv, men kolla vad fin! De här är också alltid gjorda utav en artist, alltså en konstnär av något slag liksom. Det är inte bara typ framtaget av en grafisk designer och så. De är väl också i och för sig artist, för ni förstår vad jag menar. Och det brukar vara en speciell person. Tyvärr så kommer jag inte ihåg, jag har inte läst om det i år tror jag. Det här är en utav de dyraste, nej det här är den dyraste kalendern jag har öppnat i år. Och jag har precis det framme här, för att jag har tyvärr ingen reklamlänk till Liberty. Men den här kostar 3950 kronor. Det jag sa, oj det var min vovve. Det är 4000 kronor kostar denna, men den är värd över 18 000 svenska kronor. Och Liberty har ju då massor utav lyxmärken. Och även om jag gissar som tidigare år att det är, vad ska man säga, lite minisar och sånt i den här, så är det ändå lyxmärken. Så det var det, men det här är en extremt dyr kalender. Och jag är very excited to open this one. Det här var en sån här, åh ska jag öppna eller inte. Ni brukar liksom inte älska att titta på Liberties, men jag tycker att det här är en lyxkalender som är värd att öppna. För att jag vet att ni är många som brukar ha frågor om den. Så jag tänker att vi helt enkelt hoppar in i Liberties adventskalender 2024. Och om du inte vet vem jag är, hej, jag heter Margareta och så här år så öppnar jag massor av adventskalendrar. Resten av året så gör jag skönhetscontent, jag vloggar, ni får vara med. Jag har både TikTok, Instagram, YouTube, ni kan hitta mig på typ alla plattformar. Men nu tycker jag att jag hör er skrika, håll käften Margareta, börja nu! Och då gör vi det. Lucka nummer ett är här uppe och jag vill bara säga det. Det här är på riktigt en av de vackraste kalendern jag sett innehållsmässigt. Plus att den ser då ut som ett Liberty-hus, vilket är nice. Okej. Okay. Keep me safe, har jag fått en lapp här. The countdown is down. Scan the QR code every day to learn the reasons why we love each product and advice to use it. Det tycker jag är nice. Det är ganska många som gör det. Ooh, det är ganska många som gör det. Jag tycker om det. I första så har vi fått ifrån Libertys egna parfymhus, eller vad man ska säga, så har vi fått deras Iante Oud. Och det här är alltså en Oud-parfym. Och jag sprider med glädje parfymerna, för att jag sparar alltid dem. Det här är ju lyxparfym. Oj, det är mycket Oud i den här. Jag är ju ingen super Oud-person, men I'm still excited. Väldigt mycket Oud. Än så länge är det bara det på mig. Låt mig återkomma till den här efter några sekunder. Men det står så här. Toppen är bergamotta, den känner jag lite grann. Och mimosa. Sen är det violet flower, cedarwood, myrrh, agarwood, patchouli, leather. Så det här är ju en väldigt, väldigt lädrig oddoft. Väldigt, väldigt trevlig doft måste jag säga. Tänk dig den här ihop med, jag kommer säga något ni vill lära er på nu. Tänk ihop med en riktig sliskig vanilj. Mm, that's what I like. Okej, okay, jag ska bara stoppa den här åt andra hållet. Okej, okay, vi ska se här nu då. Vi letar efter lucka nummer två och jag kan säga att den är inte lätt att se i det här alltså. Jag tror det här är två, men det är 22. 25an är stor här i mitten, gillar jag. Här är trean sen. Men vart är tvåan? Herregud. Oh, tvåan är lite för nära till home. I lucka nummer två så har vi en full storlek. Och det här är från Dr. Sebag. Nej, jag vet inte om man säger så, men det här är i alla fall deras Rose de Vie Serum. Replenishing, calming, repairing. Har aldrig hört talas om i hela mitt liv. Har aldrig sett förpackningen. Gud vad gott det luktar nu. Hmm. Har aldrig sett förpackningen, har aldrig hört namnet innan. Men det är ett fullstorlek och jag gissar, du vet när det brukar stå doktor, vet du, då är det fint. Det vet man ju. Det är precis så man lurar konsumenter, jag gillar det. Det gör jag inte. Okej, okay, spännande, fullstorlek serum. Lucka nummer tre. Där har vi doftljus, parfym. Vi ska se. Jag tror att det är ett doftljus. För det är fyrkantigt, det är det. Det är ett från Granado, Rio de Janeiro. Janeiro så är det Tonka. Oj, vilket Tonka-ljus. Den här luktar typ som en ren Tonka-not. Jättegod, den här blir också en spara för mig. Jag älskar ju doftljus. Jättefint, ser ju väldigt lyxigt och härligt ut. We shall see, we shall see. Vad har vi mer då att bjuda på i denna lilla kalender?
Fyran sover ju, den är här uppe. Det är min lilla hund som ni hör. Han skäller för att han inte får. Det sitter en person i min soffa bredvid. Och han får inte sova där han vill sova. Det är det diskussionen är om. Det hör jag på skallet. Det här är ifrån Way. Lucka nummer 4 har alltså hårvårdsverket Way. Och det här är deras detox shampoo i en travel size. Det här är alltså inte deras shampoo som är tänkt till varje dag. Utan det är ett sånt detox shampoo som man använder kanske. Ja men du vet. Lite då ta bort typ beläggningar och så. Jag vet att den här har äppelcidervinäger i sig bland annat. Som är en klassiker för att detoxa håret. Om man har mycket beläggningar och produkter och så. Way är ju väldigt trevligt. Jag vill dock säga att jag kan ju inte låta bli att tycka att du vet att vi. Man har köpt en galander för 4000 svenska kronor. Och jag vet också att pundet är ju rövdyrt just nu för svenska kronan är så svag. Så att den brukar vara lite billigare. Den är väldigt väldigt dyr i år. Och därför kan det vara svårt att ni vet. Acceptera priset eller man ska säga. Men om Cult Beauty och Space NK can do it, so can Liberty. Med det sagt så har vi 3 stycken mini eller travel sizes av 4 luckor, ni vet. När man har lagt 4000 kronor man bara why. Lucka nummer 5, där har vi en superbabys ifrån Ren Skincare. Klassiker adventskalendrar. Det här är deras, nej gud det är ögonkrämen. Jag trodde att det var tonervattnet, det brukar vara den. Men det här är ögonkrämen. Och det här är faktiskt en fullstorlek. Och Ren Skincare är ju väldigt, väldigt populärt om ni vill fokusera på så. Vad heter det? Grön beauty eller man ska säga. Väldigt populära, väldigt trevliga produkter. Och den här ögonkrämen är faktiskt bra. Hela den här serien tycker jag är. It works. Jag är inte världens vitamin C-fan, men det funkar. Jaha, vad är vi på nu? Där har jag redan glömt. Det var det där 5. Då ska vi ha lucka nummer 6. Lucka nummer 6. Det här var ju väldigt rätt. Här är 7 i alla fall. Det är blått. Aj, herregud. Man ser så dåligt på de här luckorna, hörni. Här är nummer 6. I lucka nummer 6 har vi 2 stycken saker. Och vi har en baby och vi har en fullstorlek. Först och främst har vi en fullstorlek från Verden som är deras handcream i Herbanum. Och den här har jag haft tidigare. Antagligen även det från någon box eller gåva på köpet eller så. Jag har handlat från Liberty en hel del gånger. Så det kan ha varit från en tidig kalender också. Väldigt trevlig handkräm. Luktar väldigt mycket om man inte tycker om det. Och sen, eller om man tycker om det för den delen. Och sen är det då från Aromatherapy. Deras sån här bath och shower oil. De är trevliga. Man behöver väldigt lite i badet för annars blir det väldigt mycket slip and slide. Min favoritgrej att använda de här är faktiskt att ta lite i handen. Och lägga lite på kroppen förstår du. Och sen gå i badet. Det tycker jag funkar bäst för annars blir det väldigt mycket slip and slide. Du blir slip and sliding för det. Men badkaret blir inte, vet, sen när man försöker ta typ på händerna och så. Torka av händerna så är det inte olja där liksom. Så du kan ta dig upp. Vi vill inte ha några dödsfall. Man eller kvinna har dött i badkar på grund av badolja. Känns ju inte kanske som en någonting som vi vill ska hända. Just det, jag hade dragit ut 7 redan. Oh, det här tycker jag är spännande. För det första så kan jag berätta då att det här märket, det här är återigen parfym. Och Liberty har ju väldigt mycket. Det är en stor del av deras sortiment, en väldigt stor lyxparfymgrej. Det här är märket Bibi och det här är färgen, eller doften The Other Room. Och det här säljs numera på Kao Parfumeri i Sverige. Och jag tycker att det här är så roligt. Jag har fortfarande inte löst typ det här systemet. Det är ett brittiskt märke men AB är ett svenskt aktiebolag. Och det svenska aktiebolaget är i Kalmar. Några gator ifrån där jag bor. Och vi hade en stor diskussion om det här förra året när jag inte kunde någonting om märket. Men jag kan inte för livet ta reda på varför det är just Kalmar. Alltså personen i fråga som skapat detta märke eller något sånt måste ju vara ifrån Kalmar. Så om någon vet, oj. Om någon vet så vill jag veta. Då kör vi lite The Other Room ifrån Bibi på den här sidan. Jag har doftat på alla Bibi-dofter efter förra året. Eftersom de då, ska vi se här. Eftersom de då har kommit på Kao Parfumeri. Här har vi en väldigt grön doft, i alla fall på mig. Så är den väldigt växtig, inte nödvändigtvis blommig. Väldigt fräsch. Jag tycker jag anar mig lite, någon vit blomma kanske, lite citrus. Oj vad gott den här Iante från Liberty var. Nu när den har lagt sig lite. Den har verkligen, eller typ bergamotten har typ lagt sig lite så att den är mycket mjukare nu. Okej. Okay. Det här båda är ju gott för parfymmagisen. Jag ska återkomma med tankar om dem. Jag har redan återkommit om förra årets parfymer. Men ni vet, parfymer det är min stora lycka i livet när det kommer till mitt jobb. Alltså jag tycker det är så roligt. Lucka nummer 8. Åh. Ja.
Oj vad roligt att vi får en så fin fullstorlek. Sunday Riley har vi pratat om väldigt många gånger. Och en av mina, kanske antagligen den bästa produkten Sunday Riley har, är deras Good Jeans. Och det här är ett exfolierande serum med glycolic acid. Det är alltså en AHA, så jag rekommenderar er att använda den på vintern och hösten, eftersom AHA gör huden solkänslig. Och det här är ett så himla trevligt serum. Alltså jag kan inte säga nog hur mycket jag tycker om den här. Jag vill också verkligen säga det, för att vi har vetat att diskussionen har varit lite. Den amerikanska varianten av Good Jeans har lactic acid i sig, och den ska om möjligt vara ännu bättre. Men jag har inte testat den, för jag har inte varit i Amerikat. Men jätterolig fullstorlek, om jag får säga så själv. Vad är vi på då? 9 har vi, eller? Nej, 8 måste vi ha varit på, för det här är 9. Här har vi smink. Oj, oj, oj. Här har vi inga snålmärken, hörni. Först och främst så har vi från Trish McEvoy. Och det här är hennes gel liner i black. De här ska ju tydligen vara enormt, enormt bra. Hela märket osar typ så lyx och old money, om jag får säga så själv. Kul med en fullstorlek kajal ändå i svart. Jag gillar kajaler väldigt mycket. Och utöver det så har vi fått ifrån Surratt, som är ett riktigt lyxigt och dyrt. Även det säljs på Kao Parfumeri i Sverige. Och det här är deras Artistic Blush. Och jag har faktiskt 2 tror jag av de här. Men inte den här färgen. Yes, success. Det här är i färgen Ponceo. Jag uttalar det obviously inte rätt. Och Surratt är ju ett makeup-artistmärke liksom, så att det, förpackningarna är väldigt simpla. Men väldigt effektiva. Jag tror också att det finns cases att köpa till. Om man vill hoppa i. Att öppna en splitter ny läsk och klunka lite innan man börjar. Det gör en bubbla i magen. Säger jag och dricker lite mer cola. Let's go! I alla fall, jättefint blush från Surratt. Det där är definitivt en keep for me. Ni var 9 då, eller? Låt oss se vad 10:an gömmer sig. Den gömde sig närmast tant. Åh, Davines! Jag älskar Davines också. Väldigt roliga märken hittills. Det här är Davines Oi All-in-One Milk. Det är ett leave-in-balsam typ som du lägger i håret när det är blött. För att typ reda ut och göra det mjukt och följsamt och glansigt och så. Jättefin produkt. Oi-serien från Davines luktar godast i världen. Jag har sagt det förut och jag måste säga det. Varje gång som jag luktar på en Oi-produkt, för att någon gång kanske Davines lyssnar, och det är att de doftar så gott att om den här fanns i parfym skulle jag aldrig använda en annan parfym i hela mitt liv. Älskar både schampot och balsamet, och den här serien, det finns flera produkter i serien numera. Helt otrolig serie. Jag var hos Davines huvudkontor, alltså Davines Village, i början av det här året, eller i våras. Och Davines har ju då tillsammans med deras andra märket Comfort Zone och så, Skin Regimen och så, något av den coolaste, vad ska man säga, tillverkningskedjan i hela världen. De jobbar också otroligt mycket för att få en hållbar process redan från växterna till, eller vad man nu använder för ingredienser, till färdiga produkter. Och de tar ett otroligt stort ansvar för hållbarhet och att göra skönhetsbranschen mer hållbar. Och de gör det riktigt, riktigt bra också. Älskar Oi-serien. Davines får alltid en tumme upp. För mig, älskar. Nu ska vi se vad lilla elvan, han är här uppe. Och i elvan så har vi ett fullstorlek serum ifrån Voteri, deras Renew Your Skin Lactic Acid 10%. Jävlar vad kalendrar har fullt upp med exfolieringar i år. Jag trodde vi hade lämnat det här med exfolieringar bakom oss lite, alltså. Det har ju varit väldigt hård exfoliering i väldigt, väldigt många år. Men här har vi ytterligare en riktigt stark lactic acid exfoliering. Ingenting för de svaga. Nothing for the week, så att säga. Fin produkt, väldigt populärt märke. 12:an, det här är en klassiker i adventskalendrar, punkt. Alltså Philip Kingsleys Elasticizer Booster är en sån här produkt. Jag tror redan att jag öppnat den i typ 3 eller 4 kalendrar. Det är inte en dålig produkt. Jag bara, jag vet inte, hela den här serien är liksom inte dålig på något sätt. Jag bara är lite trött på den, får man säga så eller? Jättetrevlig, just det här är ju då Restoring Conditioner varianten. Det finns ju då hårmaske och hela serien liksom. Rolig produkt. Ja, det är vad jag har att säga. Hur vi ska komma upp i 18 000 kronor värde i den här kalendern, det undrar gumma. Man bara, om den här kanske kostar 6 000 så kanske vi börjar närma oss, förstår ni? Jag börjar oroa mig lite. Men det är ju jag som har pissat mina pengar i sjön, så att ni ska slippa pissa era pengar i sjön.
Det är ju sen gammalt. Vad gör vi nu då? Vad letar vi efter? Det. Varför kan ni aldrig svara vad det är vi letar efter? Ni hjälper ju inte mig alls. Och så blir ni arga sen när jag gör fel. Jag letar efter 12 men det stämmer inte eller? Jag kan inte heller dra ut dem igen när de är så här. Här är 13. Kan det vara så att det är på 13 eller? 23, 15, 24, 21, 16, 19, 18, 14. Jag måste vara på 13. Jag tar 13 som ett tecken. Oh! Nu ni! Kissar ni väl inte på er? Jo, det gör ni kanske. Vi har fått Byredo. Vi har fått Byredos Red Armchair. Det här är ett läppstift. Och om ni har sett min video där jag testar sminken från Byredo, så vet ni att jag tycker att de suger. Och då menar jag suger på en nivå. Jag förstår inte att ett så populärt märke som Byredo kunde släppa så jävla dåligt smink. I'm sorry. Men lyxigt är det i alla fall. Och jag ska se om det här är en ny formula mot vad jag har testat. Nej, det här är samma som de har haft. Då har jag också ägt den här röda och slängt den i papperskorgen. Eller i återvinningscentralen snarare. Jättelyxigt, jättekul att få. Jättemånga som tycker om sminket ifrån Byredo. Jag gör inte det. Jag förstår liksom inte vad som hände. Jag har alltid tänkt att när de släpper lite mer smink så jag kan göra en full video, så ska jag testa sminket igen ifrån Byredo och göra typ en ny video. Men de har liksom inte släppt så mycket nytt. Och jag tror helt enkelt att det är för att folk gillar det inte. Och det betyder inte att inte någon gillar det. Smink är verkligen en kategori där alla kan tycka olika. Men ja, it is what it is. Jag gissar att vi är på 14 då. Åh, en baby. Why the babies? We need expensive stuff för att kunna kompensera för den här kalendern. Det här är Paula's Choice senaste exfoliering. Och nu ska vi exfoliera en tredje gång, tycker Lib... förlåt, kolsyra. Liberty alltså. Det här är Mandelic Acid och Lactic Acid. Det är deras nyaste exfoliering. Och Paula's Choice är ju väldigt duktiga på exfoliering. Och de är också drottningarna av BHA-syra. Jättetrevlig exfoliering, men alltså... Lord... Exfoliera inte sönder era ansikten. Snälla, rara, söta. Jättebra att exfoliera. Don't overdo it. Det är mitt bästa tips. 15. Åh, lite Augustinus Bader. Vi har fått lite klet med det hittills i år. Men det här är alltså en kultfavorit, tänkte jag säga. En kultprodukt i adventskalendern. Det här är nämligen det svindyra märket Augustinus Baders The Rich Cream. Och de här får vi i... Alltså jag tror att jag fick 9 förra året. Då öppnade jag i och för sig en bra bit över 100 kalendrar, men ändå. Det var stabilt topp nummer 1 mest produktade i kalenderna liksom. Det här är en fullstorlek, nej 15 mil är nog fan inte fullstorleken. 30 mil borde vara fullstorleken. Jag tycker att de här är okej, inte värd prislappen. Det betyder inte att de är dåliga. Får man dem i en kalender så tror jag definitivt att ni skulle använda upp dem. Men jag tror ändå inte riktigt att det är värt det. 16 har vi här nere. Vi har redan fått en Lisa Eldridge produkt och jag var så glad och jag blir minst lika glad nu. Det här är Lisa Eldridge som är liksom the OG beauty queen i blogger era. Hon har ju ett eget märke och alla älskar deras prylar, men jag har aldrig liksom tagit tummen ur. Och det här är deras liquid shadow i färgen Emily. Och jag har då fått, jag har en liten spatel här som jag ska använda för att öppna och inte ta sönder kartongen. Jag fick ett läppstift i en tidigare kalender av någon dem jag har öppnat. Och oj vilken fin färg. Och det är jag jättetaggad på att testa. Och det blir definitivt ett test av liquid eyeshadowen också. So that's exciting. I must say, very exciting. Det var roligast hittills i den här kalendern tycker jag. 16 var det där, eller? Eller var vi på 17 redan? Nej, 17 är här. Så det var 16. Här i har vi... det här märket är jag lite... Jag har beef med det här märket. Det här är MZ Skin by Dr. Miriam Samani. Jag fick en... Det här är fullstorlek, det är deras ögonkräm eller ögonkomplex. Och det är, jag fick en allergisk reaktion från en av deras produkter och det är den enda beefen jag har. Mer beef än så var det inte. Och allergiska reaktioner har ju egentligen, det är ju inte märkets fel. De kan väl inte veta vad fan jag är allergisk mot. Men, jättedyrt, jättelyxigt märke som är typ så Dr. Barbara Sturm, na, liksom äsk. Men inte för mig, jag kommer nog inte testa den. Av den enkla prislappen är vad den är och...
prislappen är vad den är, och jag har fått en allergisk reaktion en gång från en produkt som också skulle vara så lugnande, soothing. Men ja, kul, men för storlek i alla fall. Det får jag väl säga. Vad är vi på då? Jag vill öppna 21, fast det inte är 21. Oj. Spoiler. Sorry, jag kunde inte hålla mig. Jag tänker att om ni inte stoppar mig så. I lucka nummer 18 så har vi en hårmask från Sam McKnight. Det är deras Deeper Love Instant Treatment hårmask. I en bebis också. Luktar fruktansvärt faktiskt. Oh. Luktar örter. Den här kommer jag inte testa. En liten hårmask i alla fall. Även den i travel. Eller mini size. 19. Vad har vi i 19? En parfym till. Yes. Det här är ju, jag vill bara säga att det här är ju varför jag vill köpa den här kalendern. För jag vill ha parfymerna. Är det rimligt att köpa en kalender för 4000 och öppna den så jag kan få behålla parfymerna? Nej. Det här är i alla fall en 80-procentig volym. Alltså det här är en ganska stark parfym. Det är Fleur Narcotique av Ex Nihilo från Paris. Jag ska bara lukta nu. Oj vad gott, båda de här. Du vet båda att parfymerna fick tidigare. Oj, väldigt olika. Båda har lagt sig väldigt gott på mig. Jag tror tyvärr att jag får göra det på uppsidan av handen. För att jag har inget kvar att sniffa på. Det här verkar ju vara en riktig travel size liksom. Oj vad söt. Fleur Narcotique. Den här är ju narkotika. I kalendra, vad har vi sagt? Åh. Luktar jättegott. Jag tycker att jag manar lite langlang och väldigt sött. Jag ser fram emot att se hur den doftar ner på mig. Alla parfymerna får jag återkomma till ett annat tillfälle. Såklart, jag hade också parfym på mig tidigare idag, så det blir liksom en liten misrepresentation. 19 eller? Ska vi ha nu? Eller var det där 19? Oj, oj, oj. Det var kanske 19 vi öppnade, eller? Jag kan leta efter hålen. Här är 22, 20, 25, 23, 24, 21. Nej, det var nog 19 då. Då kör vi 20. Ageless Face Serum. Nu vet att nu ska jag bli yngre, hörni. Det här är från Agent Nature. Aldrig sett någon gång. Det är nog för lyxigt för mig, tror jag. Det här är en Ageless Face Serum. Och det är en It's a baby. Det är 10 ml, så It's a baby. Det enda som står är att det är ett ansiktsserum. Applicera 5-6 droppar direkt på rent ansikte och hals. That is all. Benefits. Oj, vad litet. Det finns benefits, men gumman kan inte se så långt bort i framtiden. 21, nu ska jag visa vad jag spoilade för mig själv innan. Vi har fått La Mer. La Mer! Åh, för gud vad du sa fast. Det är ju en av världens mest lyxigaste märken, tycker jag. Folk som är rika och så kanske tycker att jag är skitframtig. Men det här är deras The Lip Volumizer. Och det här tror jag är typ deras lip plumper. Och vi har fått den i fullstorlek. Jag har aldrig ägt en fullstorlek La Mer-produkt. Jag har ägt de där 7 millarna som vi brukar få i kalendrarna, ni vet. Som ni förstår så ska jag äga den här. Det är därför jag sliter upp den med all våld jag har i kroppen. Oj vad lyxig. Men wow. Alltså det skriker ju. Jag ska testa dig på flygplatsen. Oj. Oj vad den luktade peppermint. Okej, okay. This is gonna be a try. Jag undrar vad den här kostar. Med tanke på att en La Mer-kräm kostar så 15 miljoner. Gud vad den här parfymen luktade gott. Om den här fortsätter att dofta så här gott på mig, då kommer det här bli ett fullstorleksköp. Jag bara känner det på mig. Okej. Okay. 21 var det där eller? 22 hade vi här. I 22an så har vi Cleansing Balm. Återigen en mini. Det här är Wild Source Cleansing Melt med moringa och safe safflower. Okej. Okay. Saffransblomma. Är det det? Ja, ett cleansing balm. Aldrig hört talas om det här märket heller. Wild Source. Men det är väl så på såna här lite mer lush, lite mer posh. Jag ska klia lite mer ryggen på min sån här spatel. Nej men är det inte lite så att det är så fina märken att det liksom inte är till vanliga konsumenter eller? Kanske. Det här är 23 i alla fall.
Parfym, mer parfym! Ooh! Från Wilhelm Parfumeri i New York så har vi fått Faces of Francis. Och vet ni vad, nu har jag doftat så himla mycket. Kan jag ta lite på andra handen? Jag orkar inte. Okej, jag ska bara, jag ska bara låta den ligga lite. Jag tror att de här på händerna är mest mina dofter. Vi börjar från början. Oden har lagt sig jättefint. Bibby har lagt sig väldigt grönt men väldigt fint. Den här Narcotics, så söt och fin och härlig. Älskar. Och den här då, Faces of Francis. Stickigare än vad jag tror, men den luktar också ganska mycket alkohol än. Så låt mig låta den lägga sig lite mer. Väldigt, väldigt lovande. Jag kan säga det är väldigt sällan som mitt första intryck på parfymer och så här kalender är positivt. Speciellt inte fyra i rad. Men jag ser fram emot liksom att köra snifftestet på riktigt. Men jättekul. Alla de här fyra parfymerna är helt övertygade om att de kostar röven. Så spännande. Vi ska se vad vi får i julklapp då på julafton. Vi har fått en pillow mist. Det här är från Otto. Sleep Soundly Pillow Mist. Åh, den här luktar snus. Och du drar åt pipsängen. Jag ska spraya en gång i locket. Ja, den här luktar snus. Åh, fy fan vad den här luktar illa. Ja, du drar åt pipsängen. Jag vet inte vad doftnoterna ska vara. Åh, kamomill, vetiver och lavendel. I will not be sleeping on that. Om jag skulle sova på den, då skulle jag drömma mardrömmar om snus och aldrig kunna somna. Det makes no sense, men ni förstår nog vad jag menar. Det luktar verkligen på riktigt snus. Åh, fy fan. Okej, låt oss se då vad vi bjuder på i lucka nummer 25 i Liberty's adventskalender 2024. Vi har i alla fall två fullstorlekar. För det första från Liberty's egna så har vi fått ett ljus. Deras wild flower som är wild rose, jasmine och cedarwood. Spontant, sjukt gott. Men just nu så är det också ganska mycket dofter i det där hörnet av mitt hem. Och sen har vi fått då, och det har jag lärt mig efter att jag öppnade, jag kommer inte ihåg om det var Space NK eller om det var Cult Beauty. Men Skin Rocks är ju såklart Caroline Herons, säger man så, egna märke. Och det visste jag egentligen, jag bara, det bara slog, jag visste inte att det hette så eller du vet så. Jag har inte testat något från märket. Det här är deras moisturizer. Den heter bara The Moisturizer. Och den är fullstorlek och det är deras då ansiktskräm för både morgon och kväll. Och alla deras produkter har ju de här fina härliga färgerna. Produkter som jag fick in tidigare kalender var ju rosa. Och de är helt parfymfria så jag vet inte varför jag doftade på den. Men de blir det, jag ska gräva fram den där rosa och definitivt testa för att jag gillar ju henne väldigt mycket. Henne är det ordning på hörni. Alltså jävla vet jag om henne. Och kul, är det någon som ska ha startat sitt eget hudvårdsmärke så är det ju definitivt hon. Och där hörni har vi Liberty's adventskalender 2024. Är den här kalendern värd 4000 kronor? Min spontana tanke när vi har öppnat dyra kalendrar som typ så, alltså så här dyra kalendrar, både Cult Beauty och Space NK är ju liksom i de ungefär prisklasserna, så säger jag nej. Personligen så finns det här är den kalendern som jag har sparat allra flest produkter från, eller kommer spara allra flest produkter ifrån personligen. Alltså jag har inte, nu ska vi se här vad jag ställde dig. Alla fyra parfymerna, La Mer kommer såklart att få kvar, Lisa Eldridge ögonskugga, båda ljusen, älskar doftljus, Oi kommer få vara kvar för min är snart slut, Surratt blushet, kanske till och med Trish McEvoy's kajalpenna, Good Jeans alltid, så att jag menar jag kommer vara och då Skin Rocks då, så jag kommer behålla mer än hälften av den här kalendern och det händer typ inte idag, och jag luktar, alltså den här, Narcotics, den luktar så gott så jag vet inte vad jag ska säga eller talat. Fin kalender. Vill du köpa något jävligt nischat, roligt, lyxigt så tror jag att du kommer tycka om den. Men det är 4000 kronor och om du suger på den här så hade jag i alla fall först kollat in Cult Beauty och Space NK. Om du vill köpa en så här dyr kalender och känner liksom så att du vill lyxa till det. Men det är en fin kalender och som sagt Liberty är inte, du vet, lika fokuserad på en direkt konsument som typ Space NK eller Cult Beauty så är, utan här highlightar de liksom sina favoritmärken och vi pratar och osar lyx hela vägen. Så att jag tycker att det är en fin kalender. Det är bara inte samma wow-effekt som vi får av typ Space NK, Cult Beauty, stora från Lyko, du vet, typ så. Så
Ni får gärna avgöra själva, jag vill jättegärna höra era tankar nedanför i kommentarsfältet. Motivera gärna varför, förutom priset, vet så här, varför ni tycker att den är bra eller dålig. För vi vet redan allihopa att det är en väldigt dyr kalender. Tack för att ni kikade idag, jättekul och den är otroligt vacker. Glöm inte bort att prenumerera om du inte redan gör det. Och missa för tusan inte de andra adventskalendervideorna som jag lägger upp. Så syns vi igen i min nästa adventskalendervideo. Hejdå!